Så här ser man ut när man är precis nyvaken. Det jag kommit på nu, det är att hur gör man i Indonesien när man vill vakna på morgonen? Jo, man häller massa chili i frukosten. Så att då börjar det bränna som in i helvete på tungan. Eller så kan det vara så att man inte har något kylskåp. Så att därför måste man proppa i massa chili i maten. Satan vad det är starkt. Stoppa i massa chili i maten så att man blir massa bakterier eller sånt. Eller så är det antagligen. Det kommer nog efteråt. Det finns också kaffe. De älskar socker i Indonesien. De bara pumpar i det. Sen blir man apelsinjuice utan tillsatser. Och med jättemycket C-vitamin. De menar att socker inte tillsatser och vatten inte tillsatser. Och inte heller syntetisk C-vitamin. Så att det betyder att det här är ungefär som på 1800-talet. Att juicen är liksom 10% juice. Och så är det resten socker, naturidentiska råmämnen och vatten.